Varje år dör ungefär 600 personer till synes helt ensamma i Sverige. De har alla blivit en mapp i ett arkiv. Men i en del fall vet man att det finns en arvinge. Dear Alexander, my name is Niklas Kjellner. I have some information about your father. Ja. Grejen är, han har svarat nu. Den riktiga sonen. Och vet du, han vill jättegärna träffa dig. Is it Alexander? Hello. Alex. Hello. Nice to meet you too. Really. I den här serien ska vi försöka leta upp de försvunna arvingarna. För att lyckas behöver vi söka i den bortgångnes historia för att förstå vad som hänt och hitta spår som kan leda oss på rätt väg. En person som den avlidne någon gång tappat kontakten med. En person som har rätt till arvet.